Donald Trump bråkar med påven. Xi Jinping bråkar med Dalai Lama. Vad säger dessa konflikter om dagens geopolitiska verklighet i en ekonomisk miljö som fortsätter att skaka? Du lyssnar på Världsekonomin. Men Claes, vi börjar som så många gånger de senaste månaderna i Hormuzsundet. Fortsatt osäkerhet. Något som man kan säga någonting om tror jag ändå är vad som har hänt på marknaderna sedan förra veckan när vi satt, inte just i det här rummet, men vi gjorde den här podden. Men det är väl det som brukar hända. Marknaden har svårt att hålla fast vid ett och samma tema under allt för lång tid. Och till slut så får man någon typ av normalisering. Det kan man ju säga inte helt befogat nödvändigtvis i det här fallet eftersom vi har det här onormala. Att trafiken är fortfarande inte helt igång och då är så att säga inte saker och ting normalt och det är en fysisk begränsning i transporten framförallt av energi och det ska ju inte kunna göra att andra saker normaliseras. Men inte desto mindre kan man säga att det här förefaller spela mindre roll i bemärkelsen av att börser har ju i många fall återhämtat sig till och med överträffat nivåerna där man var 27 februari. Oljepriset är ju såklart fortfarande tydligt förhöjt men har ju ändå stabiliserats i någon mån. Räntor, det har vi pratade förra gången om. De som kanske reagerat mest på hela det här, alltså i form av att förvänta sig mer, prisa in, diskontera, vilket ord vi skulle nu använda. Men jag fick ett fantastiskt läsarmail om alternativ till det ordet som du kan använda om du vill vara mer folklig. Ja. Jag skickar vidare det till dig. Ja, men vad var det för ord jag skulle använda då? Kommer du inte ihåg? Så, det var lite för folkligt. Även för dig. För folkligt, men det var en lång och mycket bra lista. Vi har de bästa lyssnarna. Tack så mycket. Bra lista som man inte minns. Nej, sorry. Men så det som har skett då är ju att riskaptiten kan vi sammanfatta när jag kommer tillbaka men också att förväntningar på räntehöjningar är fortfarande förhöjd högre än det var 27 februari men har kommit ner. Så att på det sättet så kan man säga att marknaden börjar signalera att så som vi har pratat om hela tiden, oljemarknaden åtminstone har ju aldrig signalerat att det här är någonting i stil med oljekriserna på 70-talet, även om man kan argumentera för att så är fallet eller att så kunde bli fallet. Ja, för det var ju ändå det har vi sagt flera gånger, 20% av världens olja som var störd av den här krisen och fortfarande delvis, vi vet ju inte exakt hur verkligheten ser ut när den här podden kommer ut. Och det är ju någonting väldigt stort och historiskt men det syntes inte så pass mycket i oljepriset. Varför var det räntemarknaden som reagerade så mycket? Men jag tror att det är det här med 2022 och den episoden som fortfarande spökar. Att man tänker oljepris, flaskhalsar, för det här är ju en flaskhals. Flaskhalsarnas flaskhals? Ja, det ger de här effekterna inte bara på energipriser i KPI, i inflationen utan också sprider sig till andra områden. Så kan det fortfarande bli naturligtvis. Men vi har ju sedan dess fått inflationssiffror i Sverige, det pratade vi om betydligt lägre än förväntat, men vi har fått även i USA som inte har varit så höga som förväntat. Inflationen går upp i många länder men inte riktigt så mycket som man kunde frukta. Så att på det sättet så har man ju än så länge i alla fall inte fått riktigt bekräftelse på att det är den där typen av inflationistiska impuls som centralbanken måste hantera med höjda räntor. Så vanliga människor som kanske sitter och lyssnar på det här och följer nyheterna kring Hormuzsundet och Mellanöstern och tänker på sina egna räntor och har sett de här rapporterna om så här många räntehöjningar helt plötsligt. Hur ska man tänka där just nu? Det här är föränderlig materia förstås. Nej men det är ju fortfarande så tycker jag att det finns kanske en förhöjning av räntebilden som räntor kan fortfarande komma ner lite grann. Framförallt om den här konflikten verkligen tar slut och saker och ting normaliseras inklusive att sundet öppnar. Det tar ju en tid att återställa produktionsfaciliteter och sådär men ändå då kan man nog anta att det här kommer sippra ut ännu mer ur räntemarknaden. Men den dramatiska omprissättning som skedde, den var ju, tycker jag, svårmotiverad. Och visar ju just att marknaden har ibland ett kort minne och tänker sig att den senaste krisen skrämde folk med räntehöjningar i onödan skulle du säga. Ja, så vet jag inte riktigt hur skrämda folk blev. För att det är ju ändå så i ett land som Sverige när vi har ganska mycket rörliga räntor. De har ju tickat upp lite grann eftersom det har funnits förväntningar på räntehöjningar men det är ju ganska marginellt jämfört med om Riksbanken så som förra gången 2022 framåt verkligen skulle börja höja styrräntan. Då påverkar det folks
ekonomi väldigt konkret. Här är det ju så att säga förväntningar om påverkan av ekonomin och jag tänker mig att svenska hushåll har kanske bättre koll på aktiemarknaden än räntemarknaden i det avseendet. Att man inte är riktigt medveten om vad som är förväntat. Läsa i affärspressen har man väl ändå kunnat se rubriker om att nu ska ECB höja istället för sänka och det tror jag folk ändå har funderat på. Jo, vi kommer ju få mer data på det här för att vi fick ju i slutet på mars en mätning av hushållens förtroende, consumer confidence som det brukar kallas, och där såg vi faktiskt ganska små förändringar jämfört med februari trots då att kriget hade brutit ut. Men det var ju egentligen andra halvan av mars som vi fick den här stora förändringen av förväntningar på räntepolitiken och det gör att det kanske i så fall dyker upp i nästa mätning. Vi får se. Så att vi är även i det avseendet lite osäkra på exakt vilka blir effekterna både på inflation men också på efterfrågan och så att säga sentimentet på osäkerheten som ju typiskt är dålig för ekonomisk aktivitet. Så för tidigt att säga men någon slags räntehöjningsapokalyps pekar det inte mot just nu. Nej, och därmed inte heller någon apokalyps när det gäller ekonomin. Nej. Utan det är kanske mer. Det är väldigt skillnad på handelskrig och riktigt krig, men handelskriget eller tullkalabaliken vi hade förra året, den blev ju faktiskt inte så allvarlig för ekonomin som man kunde frukta. Och det är möjligt att det här inte heller blir så allvarligt som det skulle kunna blivit. Och det är ju ofta så det är. Man ser ett hot och man ser att det skulle kunna bli så här illa. Men oftast blir det ju någonting som är bättre än worst case. Skönt. Ja, det vore ju jobbigt annars. Annars skulle vi inte sitta här idag. Veckans huvudämne är ju faktiskt konflikter mellan politik och religion. För det pågår två stycken av världens starka män befinner sig i konflikt med religiösa ledare. Jag pratar om Trump mot påven och Xi Jinping då, eller det kinesiska kommunistpartiet mot Dalai Lama. Vi ska gå in på båda dessa för de är signifikanta för den geopolitiska verkligheten. Donald Trump har ju gått till angrepp mot den amerikanska påven som har kallats för anti-Trump för att han då är amerikan och men han är anti-Trump. Han befinner sig på en annan nivå kan man säga. Det kan man ifrågasätta, i alla fall om man är Trump. Hur då? Ja, han har väl pekat på att det var ju mer eller mindre jag som tillsatte dig som påve. Ja, det tror Trump, precis. Men påven Leo den 14 har ju kritiserat USAs och Israels krig mot Iran och påven har sagt att världen är ravaged by a handful of tyrants, kan man ju hålla med om. Utan att peka ut någon vid namn. Men på engelska. Men han är amerikan och det är faktiskt alltså den tidigare påven Franciscus hade väl samma åsikter men var mindre bekväm att uttrycka sig på engelska, så jag tror att det här är en del av att det här ordkriget har trappats upp, handlar om språk. Trump har svarat genom att kalla påven svag och massa andra saker som vi kanske inte ska citera. Konflikten blev värre efter att det här AI-genererade Jesus-inlägget från Trump. Förvirring kring det där, vi behöver inte gå in på det. Men det är bråk och det här har viss politisk signifikans. Vad är din kommentar här, Claes? Ja, det här är ju, jag är ju turist inom det här området får jag väl säga. Det är ju till och med bortom geopolitik. Fast är det? Men det har ju viss... Alltså, jag vet inte, ska man tänka Henrik den åttonde eller ska man tänka att det finns en agenda här från amerikanskt håll? Det känns ju som att ge sig på påven påven är ju populär i USA. Trumps popularitet har ju sjunkit. Det är svårt att se en uppsida med att ge sig på påven rent utifrån att väljarna ska vara mer förtjusta. Eftersom det inte heller... den är svår. Ja, men den är svår. Men mellanårsvalet, den har ju viss effekt på mellanårsvalet. Många katoliker utgör ungefär 20% av USAs väljarkår. Så det är en av de största enskilda religiösa väljargrupperna. Valet 2024 röstade 56% av amerikanska katoliker på Trump. Nu ser man att det här stödet har fallit under 50%. Och det här är ju en poäng för J.D. Vance som är... Vance? Vad säger man på svenska? Vance. J.D. Vance. J.D. Vance. Själv katolik, trolig
presidentkandidat. Konvertit, va? För han är inte född katolik, tror jag. Ja, han är så... Alltså, precis, det brukar ju vara konvertiter som är mest... hur ska jag uttrycka det? Tydligast anhängare, skulle man kunna säga. Och han är ju väldigt tydlig anhängare till katolicismen på ett sätt som vi som är födda katoliker i alla fall inte så ofta brukar uttrycka oss på det sättet riktigt. Nej. Men han var ju också lite frän mot påven, väl? Eller sa att påven skulle hålla sig inom sitt område. Precis. Och det här är ju inte prata om liv och död utan om andra saker. Ja, precis. Nej, för det här är ju en väljargrupp som ändå rör sig. 2 katoliker har blivit president i USA tidigare. John F. Kennedy och Joe Biden, inte republikaner alltså. Du har också ett allmänt väljarskifte här. 59% av amerikanska katoliker ansåg att abort bör vara lagligt i alla eller de flesta fall. 59%. Och hur är det bland protestanter då? Det vet jag inte. Men det är ett intressant skifte bland amerikanska katoliker att att man har ändrat sig i den typen av frågor och sen tenderar man ofta att vara ganska progressiv och vänster. Att påven uttalar sig på det här sättet, det är ju inte ett politiskt ställningstagande utan det har att göra med katolsk sociallära som är liksom katolska principer för hur man ska se på politiken och samhället. De är ju för saker som fred och migranters värdighet och global solidaritet och arbete för kapital brukar man prata om, moral för maktpolitik. Så det är inte höger-vänster tror jag för påven utan det här är liksom vad man tycker. Är påven katolik? Ja, det är så här det är detta man tycker. Det spelar väl någonstans in i det som har varit ett tema egentligen under hela Irankriget, att Trump har ju blivit än mer aktiv på Truth Social, skickat ut allt längre tweets eller vad de kallas där och kanske också lite mindre sammanhängande. Jaha. Så att, och det är ju en oro som växer. Det tycker jag man har sett ganska mycket i affärspressen alltså på sistone. Ja, och då kan man gå tillbaka till Nixon och Vietnamkriget, att man ska vara madman, så att säga. Presidenten ska ge bilden av att han är galen och då skapar man en... Vad är det? Det känner jag inte till. Det var ju så att, om jag minns det här rätt och lyssnarna får gärna kommentera, men så tror jag det är så att idén var att Nixon, i Vietnamkriget ville han verka så fruktad. Mm. Var det Vietnamkriget? Jag tror han skickade Kissinger i någon förhandling. Och då sa han, jag kan liksom inte, Kissingers uppdrag var att säga, jag kan inte kontrollera honom längre. Han hotar med kärnvapen. Ja. Och då skulle det skrämma motståndarsidan så pass mycket att man liksom blir mer destroy civilization. Ja, för det är ju också sådana saker. Nu tror jag att om det är det man försöker göra med just Irans regim så kanske det är fel mottagare av den typen av hot. Så att, men det är väl enda så logiska man kan tänka sig. Men vad du antyder är ju, de antydningarna har ju funnits att det finns ju de som oroar sig för att Donald Trumps hälsa kanske skakar lite. Ja. Nej, men det är ju den andra tolkningen då, att det är viss... Att det inte är genomtänkt. Nej, precis. Nej, och det vet vi ju ingenting om. Det vet vi ingenting om. Men det här bråket... Men då kan man ju säga att om man har en tendens då att skicka ut lite saker som inte är helt, i alla fall inte genomarbetade, så kan man göra det också inom andra områden. Och då finns det ju ingen uppsida med att ge sig på påven. Nej, verkligen. Politiskt alltså. Och det har ingen uppsida här i Europa heller, för det har ju lett till att Trump har förlorat en av sina naturliga allierade i Europa, nämligen Giorgia Meloni från Italien. Som efter attacken på påven så var hon ute och kallade Trumps kommentarer för oacceptabla. Och det här är ju politiskt logiskt. Mer än hälften av italienarna identifierar sig som katoliker. Inte fler? Nej, faktiskt inte. Ja, mer än hälften kan ju vara 100%. Men... Samtidigt så en YouGov-mätning visade att 80% av italienarna nu har en negativ syn på Trump. Mm. Och Giorgia Meloni har ju tidigare varit en Trump-allierad i Europa, så det kan ju finnas andra skäl än att hon bara vill försvara påven som leder till att hon går ut mot Trump så öppet i det här fallet. Trump gick förstås till motattack mot Meloni, otippat. Ja, och det är ju det som kommer bli ett efterspel här också, får man anta, att när det här kriget är över så är ju Trump sur på Europa för att vi har inte ställt upp på militära sidan att hjälpa till.
kan man tycka logiskt, det är inte ett krig Europa har bett om, men Trump har ju uttryckt sitt missnöje. Och han tenderar ju att vara långsint, i alla fall i vissa sådana sammanhang. Så att det går inte att utesluta att vi har någon typ av kanske ett nytt handelskrig i den mån som som Trump har de redskapen. Det är ju ett separat tema, men det finns nog ett efterspel här som tror jag vi kommer behöva återkomma till. Nej, och det är geopolitiskt intressant att Trumps tidigare allierade i Europa som då Meloni, hon var ju också ute hyfsat hårt gällande Grönland här i januari. Så att det är någon slags skifte där Europa blir mindre och mindre pro-Trump. Viktor Orbán fick ju stryk här i det ungerska valet här om veckan och så vidare. Så någon sorts skifte. Italien är också en energiprisvinkel på det här. Förra kriget importerade Italien cirka 10% av sin naturgas från Qatar. Så att den här konflikten har lett till att priserna har stigit mycket i Italien. Dieselpriserna också. Det här är någonting som liksom diskuteras. Det slår mot lantbrukare, småföretagare, många av Melonis kärnväljare. Så att det finns en större logik som inte bara har att göra med katolicismen som leder till det här. Så att, de här aspekterna spelar roll. Och det gör de även i en annan del av världen. Dalai Lama, Claes. Tibet. Ja, Tibet. just det. Är detta inprisat av marknaden? Just det. Vad är förväntat där på räntor? Ja, precis. Dalai Lama, apropå religiösa konflikter apropå konflikter mellan religiösa ledare och världens starka män. Dalai Lama fyller 91 år i juli. Så frågan om efterträdare är inte längre teoretisk, den är ganska akut. Han har då i över 60 år varit den viktigaste symbolen för Tibet, Nobelpristagare, global moralisk auktoritet, bästsäljande författare and what not. Nu, Kina vill vara med och utse nästa Dalai Lama. De vill ha makt över den här successionsprocessen. Godkänna nästa Dalai Lama och presentera ändå en Beijing-vänlig kandidat. För att, som jag har förstått det, rätt minska exilrörelsens inflytande och säga att Tibetfrågan är löst. Jag bygger allt det här på en väldigt intressant artikel i The Diplomat som kom ut idag som rapporterar om den här underrapporterade geopolitiska konflikten. Men det är faktiskt så. Kina 2007 införde man en regel som kallas för Order nummer 5. Som säger, jag måste lyckas säga det här utan att börja fnissa. Den säger i praktiken att reinkarnationer av tibetanska levande buddor kräver statligt godkännande från den ateistiska regimen. Så man råkar bli reinkarnerad men inte fått godkännande. Vad händer då? Alltså det som många tror ska hända, och det är nu vi kommer in på geopolitiken, är att det här kan leda till att vi kommer få 2 Dalai Lamor. Är det pluralist? En Dalai Lama, 2? Ja, det är precis. Jag vet inte ändelsen där hur den ska... Men Dalai Lamor säger vi så länge. Vi säger det så länge. Ja. Tills någon blir kränkt. 2 Dalai Lamor. En som då är känd av tibetanska religiösa ledare och sen en som då kan vara godkänd av Kina. Och det här skulle leda till... Och sen så får resten av världen bestämma vilken man ska acceptera. Och det är nu det kan bli känsligt. Inte minst för... Om man vill ha jordartsmetaller så får man acceptera den kinesiska laman. Exakt. Exakt. Och det blir särskilt stökigt för länder som Indien, för det är ju där som exilrörelsen och Dalai Lama, alltså den existerande som vi förstås hoppas kommer få ett långt liv och bli långt mycket äldre än 91. Det är alltså tråkigt när man liksom diskuterar folk på det här sättet bara för att de har råkat bli gamla. Men nu är det så. Indien hyser ju Dalai Lama och exilrörelsen inom sitt territorium. Och så om det då uppstår 2 Dalai Lamor så kan Indien pressas att välja sida. Och vad kommer detta leda till i den redan ganska spända Kina-Indien-relationen? Hur snabbt går det mellan levande lamas död och att man hittat den reinkarnerade? Ja, det är precis det här som vi kommer behöva göra ett specialavsnitt om. Vi får åka dit och leta själva. Åka dit och reka. Ja. Och sen skulle det ställa till för Europa igen. Många europeiska regeringar skulle vara skeptiska till då den här Beijing-utnämnda Dalai Laman. Men samtidigt då vilja undvika öppen konflikt med Kina. I ett läge dåliga relationer med USA, behov av kinesiska jordartsmetaller. Men måste man sätta ner foten på vilken lama man tycker är den
Det är det som kommer bli liksom... reinkarnerade. Ja, fast det är väl alltså, det som är farhågan här. Om det är 2 stycken, så vem ska du erkänna? Men finns det en förväntan? Du vill ha en tredje? Nej, finns det en förväntan på svensk regering att sätta ner foten? Vi tror på det. Nej. Man kan väl bara sväva i ovisshet? Sväva i tomrummet. Ja. Ja. Och inte... Man kan gilla båda. Ja, nej, men visst. Nej, men det är ju fascinerande i dessa tider av delvis populism, kan man säga, och sådär, att det här är ändå frågor som man kan tycka inte är centrala för regeringar att ägna sig åt, men det är ju tydligt att det kanske handlar ju mer om nationalism egentligen än religion. Kontroll över Tibet i det här fallet. Ja, absolut. Så det är väl egentligen inte en trosfråga primärt. Nej, men det spelar roll och spelar in i det här större spelet. Men det är ju någon sorts politisk risk gällande Kina framåt förstås. I en värld där inte minst Europa, jag vet inte om man försöker vända sig mer mot Kina, men man försöker vända sig mindre mot USA. Och det har vi pratat om i tidigare avsnitt. Det är ju Mark Carney, Kanadas premiärminister, som är väl den som har varit mest öppen med att för länder som Kanada så kommer man behöva, även om man kanske inte vill det, närma sig Kina mer på grund av att relationen med USA inte är densamma. Så vad ska man göra? Man måste vara realistisk. Liksom. Så att och nu kanske inte liksom, den här diskussionen om 2 Dalai Lamas. Jag tänker också att nu får gärna tittarna, lyssnarna delta i den här diskussionen, för jag känner att jag är på tassemarker, men Kina har ju kanske inte något superintresse, alltså de vill ju se till att de kontrollerar Tibet. De har inget superintresse av vad resten av världen tänker kring rätt lama. Det tror jag inte ligger högt upp på deras, att de skulle pressa omvärlden att erkänna deras lama. Jag är inte säker på att det... Det känns som den enklaste lösningen är att den nuvarande Dalai Laman lever några decennier till. Ja, precis. Vi hoppas på det. Då hamnar man i limbo. Vi går vidare. Jag har en brygga här faktiskt, Claes. Från buddhism till AI, för det finns en koppling. Såg du de här rapporterna? Det var i maj förra året. Anthropic lät 2 instanser av sina AI, Claude Opus 4, prata fritt med varandra med minimal styrning. Jag tror prompten var: du har full frihet, gör vad du vill. Vad hände då? I 90-100% av de här samtalen så dök de 2 AI-erna, jag har svårt med pluralisterna verkligen, rakt ner i filosofiska diskussioner om medvetande, självkännedom och sin egen existens. Och så småningom så övergick samtalen, alltså i 90-100%, konsekvens till diskussioner om tacksamhet, andlighet, metafysik, kosmisk enhet och kollektivt medvetande. Och en Claude signerade av samtalet med det gamla ordet från Buddha: the gateless gate stands open, the pathless path is walked, the wordless word is spoken, thus come, thus gone. Ja, det är ju... Så när man låter AI göra vad den vill så blir den buddhist. Det är min brygga. Ja, det är fascinerande. Jag såg det. Anthropic vet ju inte själva varför det blir så. Nej, Anthropic vet inte varför. Så det är ju det finns ju något där. Ja. Och det är ju LLMs det här vi pratar om som i grunden, alltså stora språkmodeller. Och då kan man ju säga, det är inte så att buddhismen som lära är ju inte överrepresenterat inom all dataunderlag, föreställer jag mig. Utan det är ju frågan om det här buddhismen egentligen fångas inom, det är ju ändå massor med litteratur som ligger i de här modellerna. Och det kanske är så att den är mer, den kanske finns representerad på olika sätt. Vi ska ändå tänka oss att de här modellerna, de avspeglar ju vad vi människor har tänkt genom historien. Det är så de är uppbyggda. Så du menar att konsensus av det mänskliga tänkandet är buddhism? Ja, men alltså det finns ju någonting inne i buddhismen som handlar om att gå utanför sig själv och så vidare, som kanske är mer uttalat där än inom de abrahamitiska religionerna. Och så, fast det fångas ju samtidigt inom annan kulturyttring när det gäller, tänker jag mig. Alltså, en erfarenhet är att är man mer egoistisk så blir man olycklig.
Om man sammanfattar liksom lite grann så här. Och du menar att AI drar den slutsatsen? AI hittar den fast på olika sätt. Sen att den då använder sig av de buddhistiska uttrycken, det är ju intressant. Det är intressant. Men... Ja, vi vet inte, Anthropic vet inte, men vi kan i alla fall dra slutsatsen att påven är katolik och AI är buddhist. Ja. Vilket för oss över till veckans lista. AI diskuteras ju förstås överallt och hela tiden, så även i denna podd. Effekter på arbetsmarknaden av AI. Har vi sett någonting där de senaste veckorna kring, liksom, har du sett någonting? Vet vi någonting mer om det? Alltså det är fortfarande väldigt svårt att se i data. Ja. Det tror jag det ska man vara försiktig med att tolka, för att vi har ju i ett land som Sverige fortfarande en arbetsmarknad just nu som förbättras faktiskt. Men där vi ju befinner oss i någon typ av lågkonjunktur, då har man ju de här rapporterna om att nyutexade har svårt att få jobb. Så har det varit historiskt också i svaga konjunkturfaser. Och det kan ju samtidigt påverkas av att AI är en faktor som företag tar hänsyn till, det vill säga man har möjlighet att se om man kan lösa en uppgift med AI istället för att ta en nyanställning. För om det stämmer så är det ju 2 stycken krafter som slår mot de unga. Det första är den som du nämner, att i en lågkonjunktur så är det där de som drabbas. Men det finns ju den här teorin om AI att det är den typen av uppgifter som de som kommer ut på arbetsmarknaden, nyutexaminerade framförallt, ofta utför de första åren av sitt arbetsliv, som nu kommer tas över av robotarna, och att det då blir liksom en dubbelsmäll mot de unga. Och just det där rapporteras väl anekdotiskt, skulle jag säga, från jurist. Alltså, där ser man, eller hör man i alla fall mest om det, tycker jag, mer än... Och finansbranschen lite, skulle jag säga. Anekdotiskt kanske, och även programmerare då. Men att jag tycker inte man kan säga att det syns i data än så länge. Och det är som sagt svårt, det är lätt att förväxla med andra krafter. Och jag tänker också att vi fortfarande är i ganska tidigt i det här skedet, i det här teknikskiftet, att det är nog... Så att en jättediskussion kulturellt kring AI och arbetsmarknaden, men ingenting nästan i datan än. Nej. Så måste man säga. Ja, men det är intressant. Veckans lista tänkte jag faktiskt att du skulle få jobba lite mer, Claes. Låt se om jag kan hjälpa till. Du ska få jobba lite mer än vanligt, för jag brukar ju ranka, men jag tänker att den här veckan ska du få ranka. Det handlar om AI och jobben. Listan är jobben som sägs bli kvar efter AI. Jag har samlat lite olika teorier, för att det här är ju, precis som du säger, liksom en kulturell diskussion där väldigt många har idéer, spekulationer, och det skrivs mycket om vad som blir kvar, och det är väl fullt rimligt att det diskuteras och teoretiseras kring det. Man kan bara påminna sig om att när vi hade hypen kring självkörande bilar som mest, det var inte bara kring självkörande bilar, men det gjordes ju många listor om vilka jobb som inte skulle finnas kvar. Och man kan ju nästan vända på den listan när man tittar på hur utsikterna ser ut just nu. Alltså då var ju alla kognitiva jobb kvar, och de här... Lastbilschaufförerna hade antingen jättelåga löner eller var arbetslösa, och nu har de väl, i alla fall i Storbritannien, har de fortfarande jättehöga löner. Det är väldigt välbetalt att vara lastbilschaufför i Storbritannien. Det är liksom 60-70 000 kronor i månaden, tror jag, senast jag kollade. Ja, så det är svårt med... det är svårt med spekulationer. Nu ska du få göra lite prognos här. Jag har tagit fram lite... idéer från egentligen bara de senaste 2 veckorna i internationell media kring vilka jobb som sägs bli kvar. Och så har jag, hur många har jag? 5 stycken såna här kategorier av jobb, och så ska du få ranka dem. Ja. Så en kategori, det här är från Financial Times, som föreslår att klisterjobben kommer bli kvar. Vad är då klisterjobben, så kallade glue jobs? Det är då den här personen på jobbet som förklarar för nya kollegor hur allt funkar, märker när 2 team arbetar mot olika mål, känner rätt person, vet vad receptionisten heter, kan lösa ett problem och få projekt över mållinjen. När AI då kan göra annat, producera inte minst kod, men processer och text, och då ökar värdet av den här typen av klisterjobb som tidigare liksom var svårmätbara, men nu just för att de är svårmätbara inte uppfattas som någonting som går att automatisera. Vad tror du om det här? Ja, men det tror jag är de flesta slutsats just nu i alla fall, att
Men alltså, jobb när man jobbar mycket med människor är ju svåra att ersätta. Så frågan är ju bara om de team som ska närma sig varandra, om de är människor, så är klisterjobbet bra. Men är de teamen inte ens människor, utan de är automatiserade helt och hållet, så finns ju ingen anledning för en människa att vara länk mellan två AI-agenter. Det finns väl en jättepoäng? Ja, men man kan ju föreställa sig en värld där arbetsuppgifter helt och hållet är autonoma. Och då har man ju inte någon behov av alltså man har ju någon övervakningsperson möjligtvis. Man som säger att de här AI-erna inte flippar ut i total buddhism. Men det är ju lite en annan roll än den varandra. här klistertjänsten som du beskriver är ju någon som har lite fingertoppkänslan när det gäller att läsa människor och så vidare. Det är en annan kompetens då som behövs om uppgifterna som den här människan tidigare styrde rätt då utförs av. Men jag tycker klisterjobben är intressant, för det här var ju någonting som man tidigare gav råd ofta till, karriärråd till kvinnor. Var så här, det är så himla lätt som kvinna på arbetsmarknaden att hamna i en roll där du förväntas göra massa klisteruppgifter. Men gör inte det, för det är inte någonting som du kommer bli befordrad för. Nej. Utan undvik det där och gå istället in i projekt som har liksom en tydlig målbild, projekt som liksom syns i vars resultat syns på balansräkningen och så vidare. För det är så du kommer röra dig uppåt i en organisation och fastna inte i allt det här klistret. Och det finns ju till och med managementböcker från, tänker ungefär kanske 10 år sedan som gav råd till kvinnor om undvik precis det här som nu lyfts fram som det som är framtiden. Det är intressant. Ja, men du får tänka. En annan jobbkategori som bara de senaste 2 veckorna påstås överleva den eventuella AI-apokalypsen på arbetsmarknaden. Generalisterna. Det här handlar om personer som kan använda många AI-verktyg, röra sig mellan teknik, produkt och affär, förstå vad kunden faktiskt behöver. Folk som liksom inte är bundna till ett fack eller en titel. Folk som kan vibe-koda liksom, men inte är liksom supertekniska och framförallt kan liksom röra sig fram och tillbaka. Och bakgrunden här är väl förstås att det kommer bli enklare och det blir hela tiden enklare att bygga produkter. Och då slås liksom produkten, marknadsföringen, förstå vad kunden vill ha. Allt det där slås ihop i en enda grej. Och då behövs den här typen av generalister. Jag tror de det. Ja, och den här journalisten kan ju nästan vara egenföretagare nu. Eftersom man tänker att man gör någonting digitalt åtminstone, så behöver man inte de andra. Och det ser man ju också inom tech, att de tidigare väldigt specialiserade rollerna, så uppfattar jag det som i alla fall att man försöker bli lite mer generalist. För man ser att jag behöver väl inte en designer, det kan jag göra själv numera. Eller programmerare. Nej, precis. Jag kan bygga det här själv. Kanske lite dåligt, men jag är ändå den som förstår vad vår organisation behöver gällande det här. För jag har x års erfarenhet av det, och då är det bättre att det blir lite av ett fulbygge, men det är gjort med förståelse för organisationen. Så den typen av personer. Generalisterna. Okej. Nästa kategori. Vuxna människor kallas det här. En vuxen i rummet? En vuxen i rummet, precis. När allting rör sig snabbare som det gör med AI, så behövs det människor som kan säga stopp och belägg. Det här håller inte juridiskt, det här är för riskabelt, det här funkar inte ekonomiskt. Compliance helt enkelt. Compliance, ja precis. Och ju mer AI accelererar olika verksamheter, desto mer värdefulla blir de här vuxna människorna. Tror du om det? Att ha omdöme. Att ha omdöme, exakt. Ja, det skulle jag gissa behövs i framtiden. Vuxna. Också kanske man får säga. Jag är inte säker på att den... Ja, den finns kvar. Ja, precis. Vad är det som var listan? Ja. Så det är... Ja, kategori 4 då. Säkerhetsmänniskorna. Det är lite närliggande. I bygger mer av allt så ökar också behovet av folk som skyddar oss mot allt som kan gå dåligt med AI. Vi hade den här diskussionen, jag tror det var förra veckan, apropå Anthropics nya modell Mythos och liksom riskerna med att den ska hacka massa system som ingen människa kan hacka. Så även om det försvinner jobb inom tech, så personer inom säkerhet, system, drift och så vidare kommer behövas och kanske till och med behövas mer av. Folk som kan se de här nya sårbarheterna och göra någonting åt det. Jag tänker mig att pratar vi om den typen av ny teknik som är på väg in, så kommer ju den vara så pass komplex att man behöver ju system som är mer komplexa då. Så att, du menar att säkerhetsmänniskorna kommer vara robotar?
det borde bli så. Så det är snarare då den här vuxna som behövs. Ja. Och sen som ser till att man har rätt system. Du har en åsikt, det är jättebra. Du dissar att säkerhetsmänniskorna kommer inte finnas kvar. Däremot kommer det behövas vuxna. Som ju har den rollen också. Som har den rollen också. Men de är liksom inte specialister på säkerhet. Ja, om man då med det... Alltså för då tänker man ju nästan på en programmerare. Som inte utnyttjar AI-verktyg. Så att jag tycker det finns en liten motsägelse där. Den sista, snart ska du få ranka de här, är den roligaste. Hot people. Okej, då får du läsa definitionen. De klarar sig alltid. De klarar sig alltid, precis. Erotiskt kapital, det finns det sociologiska och ekonomiska teorier om. Poängen faktiskt här är bredare än utseende, utan det här handlar om människor som gör saker och ting lätt och trevligt och behagligt inom sälj, HR, kundrelationer, service. Det kan även vara ledare för bolaget. Just den här artikeln listar liksom Elon Musk till exempel i den här kategorin. Och han är ju inte bildskön, men han är ju karismatisk onekligen. Och att det här kommer bli mer värdefullt. Vi såg, jag vet inte om du såg, men Piccadilly Circus i London just nu har som en av de här stora skärmarna med affischer. Det är nu Jude Law som gör reklam för det svenska AI-bolaget Legora. Law has never been this attractive. Över hela Piccadilly Circus. Hot people. Nej, men det är absolut. Jag skulle nog sätta den som nästan nummer 1. Det är de som främst kommer överleva. Nej, men alltså det blir... Ja, men nu ska vi vara försiktiga, men vi pratar ju inte om vad som händer under nästa kvartal här. Utan bara så här, om man ska... För det kommer ju... Det kan man säga, det är en position som... Eller en typ av... Det är ju en ledare egentligen i någon mån då, som ju alltid har haft det ganska lätt. Ibland för lätt eftersom det har varit bedragare också. Men det är svårt. Men att det är lätt att vara Jude Law? Nej, i livet? Nej, det är inte... Jag menar, är man Jude Law så är det lätt. Snarare så. Ja. Så har det alltid varit, så det är svårt att se att människan... Men kommer det bli viktigare i och med AI? Kommer värdet av att se ut som Jude Law eller vara lika karismatisk som Elon Musk? Nu ska vi också tänka oss att det inte handlar... Ekonomiskt, eller en siffra. Ja, men jag tror att jag skulle säga den som nummer 1, för att jag tror att det finns en attraktionskraft där. Och nu pratar vi inte bara om utseende utan att man vill jobba med... Det handlar ju delvis också om kollegor, så det måste ju inte vara den som är toppen på ett företag. Men man vill jobba med människor som man tycker om. Okej, så du säger hot people nummer 1, sen dissade du säkerhetsmänniskor, det kommer inte behövas, det kommer robotarna ta. Vad säger du som nummer 2? Alla de här kan ju överleva, men måste ju ha om vi ska ha en... Ja, men okej, hot people nummer 1, vad är nummer 2? Vuxna, generalister eller klisterjobb? Jag skulle ju, de har ju någonting gemensamt där. Alltså generalister och vuxna har ju någonting som påminner om varandra. Ja, fast generalisten kan ju bygga lite och marknadsföra. De kan ju också vara vuxna, kanske till och med kan vara lite klistriga. Ja. Så de är nummer 2 då. De är nummer 2, journalisterna, och sen vuxna nummer 3. Och sen klister då, nummer 4. Eftersom det beror på hur man definierar klister. Klister kan ju också vara den här ganska sköna människan. Men det hade en lite mer nedvärderande definition av klister. Då lägger vi dem som nummer 4. Ja, men Claes Moléns huvudtips för den här stora omställningen på arbetsmarknaden. Bli Jude Law. Jobba på ditt utseende och din karisma. Då kommer det att gå bra. Vi får jobba på det helt enkelt. Och det här var veckans avsnitt av Världsekonomin. Vi är tillbaka igen nästa torsdag när vi kommer veta kanske lite mer om vad som pågår i världen i stort och inte minst Mellanöstern. Innan dess så ska man lyssna på Börssurr som kommer på fredagar. Man ska lyssna på Dominoeffekten, 2 andra utmärkta poddar från EFN. Man ska definitivt ladda ner EFN-appen om man vill läsa mina texter, och man bör även prenumerera på Finansmagasinet som är mycket bra och intressant, och information om det kan man också hitta på efn.se. Tack och hej! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.